Nu kommer vår vän in i studion, Gaudat. Vill du sätta dig här så fortsätter vi prata. Välkommen till studion! Första gången! Första gång, och det är otroligt fint att vara här. Jag så blir så glad när jag ser dig. Jag är väldigt glad att vi är här i studio. Vi har renoverat allt i väldigt kort tid. Det är bara det från den dagen vi hoppade ut av båten till den dagen vi är på satellit. Och vi bygger två studior, en i Stockholm och en i Göteborg. Det är 40 dagar per timme. Ja, du kom precis så underbart. Du har sett allt detta, ja, alla dessa mirakler. Fantastiskt, vi är så tacksamma för våra tekniker, Atla och Bilal och Trinity och deras programledare. Hjälpa att köpa sofa, fixa teknisk, piano. Så det är bara mirakel. Vi ska prata om evangeliet och kraft. Yes. Hur kan man predika? Mm. På ett sätt, man kan också predika med att stödja tv-kanaler. Mm. Stödja till exempel Sverigekanaler. Det är ju, många kan säga, åh, jag ska bara predika bakom predikstolen. Men jo, vissa gör det. Men många kan predika också med att så in i någonting som man vet att det är född av Gud. Mm. Och det är född av Gud när vi ser att Herren välsignar oss från dag ett. Alla dessa 40 dagar, wow. Ja, det var... Det var inte bara dans på rosen. Nej, det var bön och fasta och det var fokus på Jesus och det var fokus på kallet som Gud gav till oss. Och vi upplevde att vi måste bara gå och finna vägen och Gud måste träffa oss. Så jag tror det är flera som tar kontakt och säger att detta är välsignelse och vi vill gärna stötta detta arbete. Och vi bara appellerar till alla att vi vill gärna vara transparent, vi vill gärna vara öppen. Den Sverigekanalen ska gå till alla folkslag i Sverige. Vi vill gärna nå med 8 olika språk. Det enda kanal ska bara satsa på svensk och arabisk och farsi och serbokroatisk och spansk. Och norsk och engelsk, och så det är en grupp av språk som folk ska höra evangeliet, men vi ska också ha live var enaste kväll med evangeliet ute, och vi är i business och förändra människoliv. Så vi tror väldigt att Gud ska välsigna alla som ska vara med, och vi bara appellerar till folk, vill du vara med, då du kan vara en partner, du kan köpa en sten eller sponsra en sten i templet. Och det är den måten vi Gud gav oss, att det är samma måte som Gud snackade med Moses och bygger tältet i Gamla testamentet. Gud kunde bara sända den tabernakel från himlen som är färdiglagt och allt är klart med gul och söll och sånt. Men Gud sa till Moses och Aaron, gå till folket, spör folket att de må finansiera det tältet. Och varför Gud är Gud fattig, det tror jag inte. Ja. Men jag tror Gud ville att du har en ägarskap av detta. Du bygger med Gud. För när du sätter dina pengar in i någon, hjärtat ditt är där också. Du kan inte bara pösa pengar på någon som du inte är intresserad i. Och därför, Gud gav oss den exempel att spöra folk att de kan vara med och stötta detta arbete. Så folk kan bara uppleva, detta är min kanal, detta är min talestol över Sverige. Detta är det vi ber för och vi står med detta samman. Gaudat, en man ringde mig för 2-3 dagar sedan och så säger han, min fru, hon älskar att be. Hon går upp 3 på natten och ber för Sverigekanalen. Wow! Ber för Sverigekanalen. Och du vet vem du är, du tittar på oss idag. Det är din fru, ja precis. Och hennes namn börjar på V. Och det är så underbart när vi vet att vi har människor. Den heliga ande uppmanar människor att ta kontakt med oss. Det var en man som skrev till mig, och det var han som ska göra spanska programmet. Han säger så här, jag tror att den heliga ande har pressat mig nu på morgonen att ta kontakt med dig. Oj. Alltså, jag läste det flera gånger. Jag har det här. Helige ande har pressat mig att ta kontakt med dig för att jag vill göra och producera god spansk program. Och det vi har bett för länge. Ja. Och sista 5 år vi klarade inte.
Og vi hadde en del spanske venner og sånn, spanske venner, men de bare gikk ikke. Så at nå bare en kam, jeg lager programmer, jeg er klar. Det er fantastisk at den spanske delen til endelig skal komme på plass. Og det er så, det er ikke jeg eller du eller noen annen. Kom, snälla, gjør det. Så den helige ande vekker den här personen. Och så säger han, jag måste ta kontakt med er för jag vill att göra bra program. Och det är inte bara vem som helst, han har egen studio. Han har jobbat 15 år med media och brinner för Jesus och vill att producera bra program. Så han sa, vi är redan nu förberett oss för att göra 12 program med undervisning, sång, kanske några intervju på spansk. Wow, fantastisk. Och det är det som jag också upplever med arabiska programmer. Vi har pastor Merzik Botros, jag tror han startar nästa vecka och lägger ny program för vi hade en paus. Och nu kommer Maria och Danny, de är bägge två arabiska från Libanon och från Irak och ska laga också svenska arabisk program och det blir så spännande. Så vi upplever att Gud bara sände oss det riktige folket, og jeg kan fortelle så la oss i kveld bare fortelle noen av de mirakele som skjedde i siste 40 dagene. Jeg vet ikke hvilken mirakel jeg kan starte med, fordi det har vært mirakel etter mirakel etter mirakel som Gud bare setter ting sammen. Og vi hadde en som arbeider, som vi behøver å betale den arbeider, og vi bare, det var noe teknisk vi kunne ikke betale med riktig måte, og da bare Gud bare løser hele situasjonen. En ringer fra utenlandsk som kan fikse det, og det var du, det er fikst, vi kan fikse det. Det bare en av flere mirakler. Vi hadde ikke web-tv, vi hadde flere ting, men web-tv er ikke fikset. Og bare en gammel venn, en gammel kollega ringer meg, Gaudet, hva trenger du, hva behøver du nå? Altså, vi har kamera, vi har studio, men den web-tv er klart ikke å fikse. Du, call me in 24 hours. Jeg skal ringe deg om en dag. Og etter en dag, boom, han fikser web-tv som er ferdig og fungerer. Så det er mange små mirakler til mirakler. Gud bare er med og fikser det, og bare viser at denne veien dere skal gå til, og bare han setter. Det er ikke at alt er lett, det er ikke det, vi sier ikke det, men Gud bare sender. Akkurat når du er desperat, og du vet ikke hva skal du gjøre, boom, Gud kommer inn med en hilse, med en oppmuntring. Ja, dette er veien gå. Jeg lover ikke det blir lett, men jeg lover jeg skal være med. Jeg skal gi deg akkurat før du drukner. Jeg skal være med og løfte armen din opp, og du kan gå. Og vi har fått flere givere. Hver dag kommer givere vi har 19 eller 20 partnere, og vi er så takksomme for hver eneste partner som står med oss i dette. Og vi har over 100 som ga allerede til Sverigekanalen. Og det er for andre kanaler, ja, det er bare 100, men for oss 100 mennesker som så på dette visjonen og skal være med og skal gi. Noen ga 9 kroner, noen ga 500, noen ga 30 000. Så de er med, og de gir med glede. Og for oss det er så stort, fordi vi føler vi er ikke alene. Og vi bare bygger en her, og en her starter med 10, blir bare 20, blir 50, blir 100, blir 500. Vekse, ja. Og det er det som vi bygger kanalen på. At vi skal bygge kanalen på vanlige mennesker som står med oss. Så jeg vil bare oppmuntre deg. Du kan gi din gave, skrive Sverigekanalen og være med og bygge den tempelet, Solomon tempel. Vi skal prate litt mer om det, men jeg ser at vår underbare syster Maria Gergis ser på oss just nu. Jeg måtte si så her. Jeg njøt i går. När du satt här, Maria, och så tittade du in i kameran och så tittade du i TikTok. Och så, det var första gången vi använde den här plattformen, yes, så här live. Och se henne bara flöda, titta och smila. Och Maria, jag fick så fantastiska, underbara rapporter att folk älskar det här sättet att predika evangeliet. För du var avslappnad, Danny satt här. Och det var så underbart när Maria är i livesändning och så säger Danny, vad står du någonstans? Yes. Romarbrevet 10. Ja, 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 fantastiskt. Det var så bra. Så tittar du hit och lite på arabiska. Och jag måste prata lite arabiska också. Underbart. Och det är det som vi är så glada på Sverigekanalen. Att vi tar ny mark. Mm. Inte vi. Utan Gud hjälper oss. Du kände inte Maria.
för 2-3 månader sedan. Nej. När du såg henne på TikTok. Och det, hon har sagt det själv att hon startade med TikTok bara för 2 månader sedan. Ja, det visste jag. Jag trodde hon gjorde det för länge. Ja, och sen över 5000 följare. Ja, ja. Och många... Och det som var väldigt, väldigt intressant igår. Det var ungefär... 100 personer hela tiden, gick ner till 60 och 80 på 100, 105, 120, som inte vanligtvis tittar på Sverigekanaler. Som genom TikTok har hört från Maria att du kan se på Alente, du kan på 214, du kan se på oss på Facebook, på ena, på andra, tredje plattformen. Och så när hon sa, men nu kan ni ge också och välsigna Sverigekanaler, då får vi... gåvor från människor som vi aldrig har träffat. Ja, 13-14 givare som gav med glädje. Någon gav 9 kronor, någon gav 275 och någon gav 500. Och det var vackert att se att folk är med och ger med glädje. Och det, Zoran, varför gör vi hela grejen där? Det är viktigt att folk hör evangeliet. Och vi ser, och folk säger, ja men deras snackar om pengar så mycket. Vi är i etableringsfasen nu. Och vi behöver de 500 000 till att bara betala, det är väldigt konkret, betala satellit, hyra studio, de ting är inte gratis. Och vi har inte en rik onkel eller stor bedrift bak oss, men vi är en enkelt människa som gör detta. Och vi vill gärna bara vara öppen med folk, att de pengar som kommer in, de går bara för de elementära ting, satellit, hyra studio, freelancers som jobbar. Tekniker, leasing eller leje av utstyr till att bara göra detta möjligt. Men vi hoppas att vi får mer och mer månadsliga partner så vi kunde bara ha en uke i månaden vi snackar med det och resten av de månader vi bara har vanliga program. Men detta är etableringsfasen och vi behövde stora sum till att kamp på luftet och en mirakel att vi behövde över 1 miljon kronor till att kamp på luftet. Och Gud bara på en mirakulös måte löste alla de ting som föran oss så vi är på luftet. Så varje gång du ser oss på TV, på Alente eller på social media, det är mirakel i sig själv. Och vi är så glada att vi lever denna mirakel 24/7. Ja, och man upplever. Amos säger, jag vill se med mina egna ögon. De är miraklerna, eller hur? Det var ju i gamla testamentet. Nu sitter vi här och ser med våra egna ögon, upplever det här. Det är många som kommer efteråt, i efterhand. Och så kommer de säga, men berätta nu, hur var det nu i början? Och vi var där ifrån allra första början. Och vi kan bara säga, vi såg Gud i detta. Vi såg Herren. Vi såg hur Jesus välsignade oss med sofforna, med bordet, med ena, med piano. Alltså, det är ju... Med tekniker, med programledare, med allt, med pengarna. Så när du en lördagkväll sitter i ditt hem och i soffan. Det kanske, jag vet inte, det kanske är vad heter det, Melodifestivalen. Eller om det är någon film du tänkte kolla. Men tänk att det finns faktiskt någonting viktigare. Vi kommer att prata om evangeliets kraft. Ja. Tänk att få lyssna på evangeliets kraft. Rickard Lundgren kommer, han som startade Gå ut missionen. När Jesus säger, gå ut, jag är med er alla dagar. Halleluja. Predika evangeliet. Så kommer efter honom så kommer Donald som är 88 år och predikat i 70 år. Han kommer att ge oss de här nycklarna till att hur kan man predika evangeliet. Maria pratade igår på TikTok. Vi hade ju en tjej, ung tjej, Rachel, yes, i torsdags. Som också vill predika evangeliet. Ja. Tänk att hon kan samla ungdomar, sitta här inne i sofforna. Ja. Det blir så underbart och så fantastiskt. Och det är det vi vill ge en plattform till människor för att predika evangeliet. Du kallar dig själv många gånger som vaktmästare. Och det är precis en vaktmästare ska fixa allt. Stå i bakgrunden, men förbered ett bord med massa mat. Ja, och det är för att Gud kallade oss till att vara tjänare. Och det jag ser på mig, som jag är inte etnisk skandinavisk. Jag är en missionär, jag kom till Norge i 1999 på grund av väldigt konkret kall. Fra Gud. Jeg er en egypter. Jeg er født i Kairo, Egypt, og vokste opp i Egypt. Gikk til bibelskole i Storbritannia et år, kom tilbake, gikk til Amerika, og var drømme å bo i Los Angeles og være i Amerika. Og da veldig konkret, Gud kalte meg til å komme til Skandinavia. Og når jeg kom til Skandinavia, da var jeg veldig tidlig, var Visjon Norge, og
og Norge som var fokus på nesten 17 år. Og etterpå bare begynte å Gud kalle meg til Sverige. Og når jeg jobber i Sverige, jeg vet at min mandat er hvordan kan jeg fasilitere andre til å bruke en medieverktøy til å nå folk med evangeliet, unge og gamle. Altså vi skal ikke forakte de gamle, og vi skal ikke disrespekte de unge, men vi skal være på begge. Og det er det jeg ser i Sverigekanalen. Vi har mange eldre mennesker som levde med Herren i mange år, og forstår godt evangeliet, som Donald, som Monica, som alle de folk. Og så vi har de unge mennesker som er tørste for evangeliet, som har en zil, og vil gjøre noe nytt, og vil bryte en ny mark. Og det vi føler at vår roll er, vi bare balanserer dette, og etablerer en plattform så de kan nå folk med evangeliet. Og hvis du forstår hvor sterk evangeliet er, når folk hører på dette, da du ser at bare at evangeliet går ut, må komme med frukt tilbake. Vi har ikke ansvar for folk sier ja til Jesus eller ikke. Men hvis folk ikke hører om Jesus, da vi tappte vårt ansvar. Men at de hører, men det bestemmer, det er det, valget er deres, men har de hørt med en språk som de forstår? Jeg opplever gjennom TikTok og sosiale medier mange unge mennesker, de første gang i deres liv å høre om Jesus døde på korset for dem. Og de vet ikke hva betyr det å bli frelst. Er du født på ny? Hva betyr det? Jeg aner ikke hva du snakker om. Mm. Og så sagt, hæ? Du bor i Skandinavia, du skulle alle vite det. Nei, det er ingen av vår generasjon, unge generasjon, hørt om dette. Og vi går ikke til kirken i det hele tatt. Men tenk at vi bare sender hver dag gjennom studio her og gjennom vår sosiale medie mange korte videoer om Jesus, om frelse, om kjærlighet, om forvandling av liv. Da ungdom kan få noe godt, og da de kunne ha berøring av den hellige ande. Og derfor vi eksisterer. Mm. For evangeliet er fortfarande kraft til frelsningen 2024. Mm. Men inte vad som helst, utan det rena evangeliet. Ja. Och det är därför det är bra att du är vaktmästare. För du är där och vi är där för att se vad är det som våra gäster, våra programledare, vad är det de pratar om. Mm. Så fort vi ser att, eller hör, det här är inte evangeliet, då tjup, ja, går vi in och klipper in. För vi har fått mandat från Herren. Mm. Du har fått mandat från Herren. Mm. Och jag tror att hemligheten med att ett framgångsrik företag eller någonting, det är en vision, men också att ha en Jesus Kristus som står bakom. Mm. Och han säger att vi ska gå ut och jag ska bekräfta. Mm. Så när vi bygger upp tillsammans med Herren den här kanalen, så säger Herren, så länge ni predikar om mig, då finns jag där bak. Mm. Och knuffar, ja, och öppnar vägar. Mm. Och då har du sett under de 40 dagarna. Absolut, för jag är inte intresserad i politik. Jag är inte intresserad om kultur. Det är, jag är inte intresserad att bara laga fina program med underhållning. Det är inte något fel med det. Men vår mandat och vår fokus är att vi präker Jesus som döde på korset. Like den treenigheten, Jesus är en del av Gud som kom till världen. Bodde här i 33 år för en rescue mission. Han bodde i, han döde på korset. Han står upp igen och han öppnar vägen till frälsning. Det är det evangeliet som folk må höra på. Och inte det politiska Jesus, inte den snille Jesus, inte den Mohammed Jesus, inte den alla de tingene som är förvirring nu i Europa. Att Jesus, Gud och alla är samma, Jesus och Mohammed är samma, eller Jesus är en av de många guder som hinduismen. Det är många förvirring ute och folk har tillgång till massa information. Jag snackade med en ledare i Norge, en av de stora ledare i Norge, sista uke, och förklarade för han hur den ting utvecklar sig i social media. Och du har inte kontroll på vad folk hör på längre. Och han var chockerad, han har varit uppegående människor, men han har varit chockerad, sa Gaudet. Men da vi har ikke kontroll, hva er rekt og hva er galt, og folk bare kan gå sin vei og bli forvirret. Jeg sa, welcome to our world. I dag, det er alle sier alt og ingen kontroll på, og det er derfor det er så viktig, og noen kan med svart og hvit, her er evangeliet, dette er ikke evangeliet, og tør å si det tydelig,
uten kompromis. Nei, det er sånn, og nei, det er sånn. Nei, dette er evangeliet fra Bibelen. Det er Bibelen som vi står på, og presenterer det så tydelig, fordi det er så mye forvirring. Og derfor, vi i Sverigekanalen er veldig opptatt av Bibelen, veldig opptatt av det hele andet, og veldig opptatt av folk som går med Herren, som bare sier det som det er, og ikke forholder seg til alle de andre politiske spørsmålene. Mm. Veldig, veldig viktig å gjøre det på det settet, for vi kommer å stå innenfor Jesus. Vi kommer han kommer å säga till oss, vad har ni gjort av det här, de här talenterna som jag gav er? Har du fått en talent och gömmer den? Det blir inte så bra, men har du fått 2, 5, 10, 20, använd dessa talenter för Guds rike. Du kan säga, vad kan jag göra? Men det vet du redan vad du kan göra. Du vet att du kan be, du kan ge, du kan välsigna, du kan ut och öppna din mun. Det finns så många som, saker som Gud har lagt på ditt hjärta och mitt hjärta, ditt liv och mitt liv. Vi ska bara vara frimodiga. För Jesus säger, bry dig, tänk inte på när du kommer att behöva säga någonting. Vet du vad? Den helige ande, han är hjälparen. Han kommer att hjälpa dig. Han kommer att öppna din mun, ge dig rätta ord. Och då kommer du också bli väldigt förvånad. Varför säger jag detta? För det är den helige ande som berättar för dig. Eller talar om för dig så att du kan bli till välsignelse. Gaudat, nu när du ser alltså den här utvecklingen. Du är ju från Norge, bor där. Men allt detta var tvungen att fixa sig. Och för 5, 6, 7, 8 sedan när du började med Vision Sverige här, då hade du inga vänner. Nej. Men nu börjar vi från början, men med otroligt stor skillnad. Nu har du många vänner. Mm. Mm. Och inte bara någon som du inte vet vem det än är. Du har ju relation med dem, med oss. Och det är en styrka, för Jesus älskade sina vänner, sina lärjungar. Och det är det hemligheten. Vi ska vara en familj tillsammans med Jesus. Och då funkar allting bättre. Och det är flera församling. Zion, Flen, Agape, Norrköping, Nibro, Pinsaförsamling. Det är flera. Pinsakyrka i Uppsala. Det är flera som står med oss. Och jag tror det är, när jag bara ser på detta, vad kan jag drömma om den kanalen? Ja, jeg drømmer at den kanalen er plattform for evangeliet, for lokale forsamlinger, for predikanter, for unge mennesker. At folk kan komme her og bruke den mulighet til å nå folk med evangeliet. Og jeg tror mange nå ser at kristen TV er veldig viktig for mange mennesker. Så jeg tror det er tiden nå å heste kjøler og bare få folk. Folk er mer enn noensinne opptatt med sosiale medier, med telefonen sin. De bare sitter der på hele tiden. Og vi skal presentere mat. Mennesker skal få åndelig mat gjennom kanalen. Og vi er happy på det. Ja, men om vi blikker fremåt litt. 24. mars så skal vi begynne med vår konferanse. Vår første konferanse. Ja. Og det blir en veldig spesiell konferanse. Der vi skal blande med svensker og innvandrere. Misjonærere. Misjonærere som er försvenskade på något sätt, typ som jag, ja, som du. Ja. Men vi har ju de här etniskt svenskar och så vi som inte är ju svenskar, ja. Och men ändå bor här, älskar Jesus, älskar Sverige. Mm. Vi ska ha kanske i 7-8 dagar en konferens över påsken. Ja. Det kommer bli så spännande. Och redan 24 så smäller det med Sven Bengtsson och hans fru som är ju från Pappa. I Nibro pinsaförsamling. Precis, och han är med oss. Och det är ju så fantastiskt. Och så kommer många, många fler. Och det är så underbart när vi ser på den här listan. Och Indien, Kroatien, Bosnien, Irak. Och det kommer från det, ja, Isaiah. När du säger, när Gud snackar till Israel så säger du, the nations will come and serve you. Nationer skal komme og tjene deg. Og det er følt for oss at nå mange nasjonene skal komme og tjene Sverige. Det er tid for Sverige å ta imot de misjonærene som kanskje overalt, men de er ikke organisert. Men Gud kalte folk fra alle forskjellige land
til Sverige, til å bo i Sverige, til å være misjonærer i Sverige. Fra Afrika, fra Midtøsten, fra Europa, fra Sør-Amerika. Og det er, vi ville bare ha en fokus i påske, at de misjonærene kommer og får den anerkjennelse de behøver, fordi de er misjonærer i Sverige. Også de svenske folk hører på dem på svensk og snakker om hvorfor Gud kalte dem der, hvordan Gud kalte dem til Sverige, og hvordan Gud bruker dem i Sverige. Og jeg tror det kan være en fantastisk mulighet å ha den kobling mellom etnisk svensk og de nye svenskene. Ikke på grunn av politikk, og ikke på grunn av kultur, men på grunn av Jesus. Ja, men vi måste vänja oss inför himmelen och evigheten. Det kommer inte bara svenskar vara där, eller finnar, eller egyptier. Det kommer bli alla möjliga nationer, men vi kommer att vara ett folk. Och det här är folket som är renad av, från Jesus. Jesu offer och hans död på korset och uppståndelse. Mm. Hans blod renar oss från all synd, säger Bibeln. Och när vi tar emot Jesus så är vi hans folk. Mm. Vi är ju hans barn och vi tillhör kroppen och han är huvudet. Och det är det vi vill förmedla, och det är därför vi ska även ikväll predika om det här evangeliet. Rickard Lundgren kommer snart om 20 minuter. Han ska också tala om för oss, hur är det möjligt för att en man går ut till så många länder och starta det här missionsarbete. För att han har läst också i Romarbrevet 1:16 att evangeliet, det är fortfarande kraft till frälsning för var och en som tror. Och vi tror på Jesus, Gaudat. Yes. Vi tror att den här tiden som vi haft på Vision Sverige, det var en underbar tid. Mm. Mm. Och vi välsignar Vision Sverige. Vi välsignar alla de medarbetare. Men vi känner att nu är det dags att göra någonting annat. Nu är det dags att hoppa in i en annan båt och fiska tillsammans med både Vision Sverige och Kanal 10 och alla andra program, tv-kanaler. Men vi vet att vi kommer att få se Jesus tillsammans en dag. Och han kommer inte säga, kommer du från Sverige-kanalen eller Vision Sverige-kanalen? Han kommer att bara se hans eget blod över oss. Mm. Då säger han välkommen in. Mm. Det är därför det var, vi tror på det. Ja, det var bara en historia som kom till mig nu. Och det var en, och det är också någon jag följde. Vi går in på den tiden med TikTok och så når många människor genom TikTok. Och det vi är ute med Maria igår, det var en profetisk till att starta och fortsätta med det. Men det var en gång klockan 1 på natten och jag lagade mye TikTok sista 4 månader. Och en gutt som började snacka med mig och sa att jag ville förändra, byta religion. Han sa, ja men det är inte med något med religion att göra, det är om Jesus. Ja men jag ville tro på Jesus, men jag vet inte hur den kan göra det. Så jag förklarade till han hur den tror på Jesus och att de tror att han är Gud och han är... Han ledde på korset, han sa ja, jeg tror, jeg ville tro på det. Og da jeg ledde han til frelse. Og da han blir frelst, og da spør han, hvor er du fra? Så jeg kan sende deg en bibel. Så han sa, jeg er fra Afghanistan, jeg bor i Afghanistan. Jeg bor i Kabul. Og da sa han, men hvordan kan du laste ned en app for Bibelen? Fordi han ville ha Bibelen på pashtun. Jeg vet ikke hva det er. Det er en språk, det heter pashtun. Och det finns inte, han sa, ja jag kan lasta ner den appen, men hvis jag går på gata och Taliban arresterar mig och så den app, Bible app på telefonen min, då de dräper mig med en gång. Så jag kan inte ha det. Och det finns också inte Bibeln på personen. Så jag kopplade han med vår broder David som kom här ofta. Och vi lagt en WhatsApp-gruppe som en hemlig gruppe. Och då vi sände han en kapitel från Matteus evangeliet varje dag. Och då han läste det och deleted det på. Och det var väldigt starkt för mig att tänka den teknologin. Mm. Så jag sitter hemma i Norge och han sitter i Kabul och jag leder han till frälse. Ja. Klockan 2 på natten och då när han blir frälst, han blir lärjunge av David som bor i Göteborg. Och det är den tiden som vi lever i nu. Och det är den tiden som vi höster själen nu. Och så någon dagar senare, jag satt på en där en till började snacka med mig och så sa okej, han var lite aggressiv i starten och trodde på det, vad du säger och är det äkta och han hade massa rara idéer om Jesus, så jag förklarade för han vem Jesus är och då sa han, är du klar att ge ditt liv till Jesus? Han sa ja, men jag har gjort massa gärna ting, jag var kriminell, tidlig kriminell och så, men
det spiller ingen rolle. Jeg har fortalt han en historie om den røven som var med Jesus med korset. Da det rørte han veldig, og da han sa ja, jeg er klar. Og da han tok imot Jesus klokka 2 på natta, og spurte han, hvor er du fra? Jeg er fra Sør-Afrika. Og jeg er en kriminell i Sør-Afrika. Jeg blir helt satt ut, ikke sant? Satt inn i lille sanden i Norge, og sa Kabul, Sør-Afrika. Og da sa han, ok, men jeg skal følge deg hver dag. Og han ringte meg, han sa, vi ringer ikke hverandre, det tok bare et chatting. Og etter 2-3 dager, han tok kontakt med meg og sa, du, etter jeg bedt frelsesbønn, jeg har mareritt, masse mareritt. Skal jeg gå til witch doctor så han kan hjelpe meg? Han sa, nei, du kan ikke gå til witch doctor. Vi ber for Jesus, så Jesu blod vil dekke deg. Det er bare en åndekrig mot deg. Så vi bedt sammen, og det er 2 dager siden jeg sa, nei, nå jeg har ikke, det finnes ikke mareritt lenger. Og det er bare, det dårne om meg, den medieverktøy vi har i dag. Jeg sitter i Norge og tar kontakt med folk i Sør-Afrika, eller i Kabul, eller i Sverige, eller Slovenia, eller England, og nå dem evangeliet. Og derfor, Sverigekanalen skal være en verktøy i Guds hende, så du kan nå folk med evangeliet. Og det jeg ser, jeg så evangeliet forandre menneskeliv. Fra mørke, fra demons besatting, til frelse og til frihet. Det eneste kan gjøre dette, ikke psykologi, ikke historie, ikke kunst, men det eneste er Jesus. Når de tar imot Jesus, Jesus forandrer dem, og sitt blod beskytter dem fra de onde. Og hvis du har tro på dette, du kan være med oss og være en del av dette, fordi fra denne studio, Stockholm studio, vi preker om Jesus hver eneste kveld. Amen. Låt oss ta lite paus.